folk som bor här vill verkligen bo här. Det är ju en enorm gemenskap i Funäsfjällen. Det är få, om ens någon, morgon i Funäsdalen eller Funäsfjällen som inte är vacker och underbar. Jag trivs bra här. Jag tycker det är skönt att bo här. Är det nog framförallt närheten till naturen och fjällen. Hopp in. Jag heter Ina-Marie Åberg och jag är 27 år. Jag har bott här i 2,5 år nu. Jag heter Elika och jag har bott här i hela mitt liv. Jag är född och uppväxt här. Ja, men Stefan heter jag. Bonde här i Ljusnedal. Ljusnedal är en liten by i Funäsfjällen. Ted Wengler heter jag och är vd på Funäsdalen Berg Hotel. Jag har varit det i 5 år. Jag heter Kajsa, jag är 24 år gammal och jag är kontrollerad på Funäsdalsberget. Jag har bott i Funäsdalen i 2 år. Ja, jag är med Johan Genius, kommer här från Funäsdalen. Nej, men nummer ett är det nog, tror jag, närheten till naturen. Men sen är det ju atmosfären, lugnet. Jag känner mig aldrig stressad när jag är här. Det kan vara stressigt på jobbet, visst. Liksom. När man kommer hem så kommer jag in i skogen, jag kommer in i en stuga, jag kan tända liksom en eld i öppna spisen. Det blir aldrig liksom den stadskänslan. Ingen betong eller asfalt. Så. Jag tror alla som bor där uppe trivs att vara ute och göra saker ute. Så det är ju ett kall vi har. Liksom. Vi har inget uteliv här, men vi har uteliv. Det tycker jag är ganska fränt. Jag flyttade egentligen hit för att bara göra en vintersäsong. Jag kommer ju från Skåne, som ni hör. Och ville väl mest se lite snö, helt enkelt, ha en riktig vinter. Och sen blev jag kvar. När man kommer hit så känner man sig väldigt välkommen. För att man blir ju ganska snabbt en del av gemenskapen. Så att det är lätt att komma in i det. Och sen så träffar ju de nyinflyttade varandra och skapar sina kontakter och sådär också. Det kanske står att du är skidlärare på din arbetsbeskrivning, men du gör väldigt mycket mer. Man hjälper till. Det är det som karaktäriserar ett sånt här litet företag med många roller. Man får testa lite av varje. Tips för den som är ny i området, både som gäst och som kollega, det är nog att spendera mycket tid ute. Det är där man hittar andra likasinnade och det är så man lär känna området. Jag har träffat många fina människor som jag har blivit nära vän med. Och det är ju väldigt familjärt. Man kommer ju nära många liksom. Du kan ju inte gå på ICA utan att träffa någon du känner. Så det är alltid någon man stöter på och småsnackar med. Och så här. Alla känner ju alla liksom. Och är man nyinflyttad så ganska fort så känner man igen dem. Om man sett dem 2-3 gånger. Och då pratar man med varandra. Jag är hemma.
Efter 500 meter på en topptur så börjar alla wow-upplevelser och sen går det bara av sig själv. Nej, jag hade inte velat vara på någon annan plats än för att se hur det tar det.